Om nya röster ska sjunga måste också nya sånger skrivas. De ska gå från mun till mun och från hjärta till hjärta. Årets pristagare är en modern klassiker inom barnmusiken. Originell, kaxig och det coolaste som finns. Heffaklumpen 2016 går till Jojje Wadenius. Jojje Wadenius, stort grattis till Heffaklumpen. Tack så mycket, jättekul. Tack. Hur känns det? Nej, men det var jättekul att få en sån uppskattning. Det är helt fantastiskt. Hur var det att höra Helen Sjöholm framföra några av dina låtar här? Ja, men alltså det, Helen och Martin och jag har turnerat jättemycket, bara vi tre. Och Emil är en av mina bästa vänner, så han är en av de mest fantastiska unga gitarrister som finns i Skandinavien. Och att de tre kom upp, och det visste jag inte, det var nu jag stod och grät. Jag gråter nästan bara jag snackar om det, för det är några av mina absolut bästa vänner. Och mest talangfulla, begåvade människor jag känner. Så det var fantastiskt. Du kan inte visa upp priset så tittarna får se hur det ser ut. Du kan visa priset, ja, för den statyn. Så ser det ut. Ja. Hur reagerade du när du fick reda på att du var årets Heffaklumpspristagare? Nej, men det var ju kul. Lite oväntat. Jag har inte följt med på vad det är för någonting. Så jag fick ju titta efter lite grann. Oj, vem som har fått det? Och så. Tusen tack, Jojje. Vi ska intervjua andra pristagare. Och grattis igen.